Jonas Sjöstedt, du är på plats i riksdagen igen för det högtidliga öppnandet. Vad tycker du om dagen så här långt? Nej, men det följer ju ett väl invant mönster. Å ena sidan tycker jag att det är en fin dag för vi firar vår demokrati. Och den är värd att fira. Samtidigt så är jag bekymrad för vart den här regeringen tar Sverige. Vi ser att folk har det ganska tufft ekonomiskt, men de får väldigt lite hjälp av den här regeringen. Istället är det skattesänkningar för de som redan har mest. Vi har en akut klimatkris och en regering som backar rakt bakåt i klimatpolitiken. Så det skär sig lite mot högtidligheten. Du har varit borta från politiken i några år, men nu tänker du dig en ny politisk karriär. Du kandiderar till EU-valet i juni. Varför det? Ja, men det är ju för att så mycket står på spel. I klimatfrågan är det tydligt att inget gott kommer från den här regeringen. Vår chans att få en bättre nationell lagstiftning är att ha riktigt bra folk i EU som ser till att det händer saker där. Och det har faktiskt hänt mer där nu de senaste åren än tidigare. Vi har ett förfärligt krig i Ukraina, Rysslands överfall på landet. Och jag vill att Ukraina ska få uthålligt stöd. De ska inte bara kunna vinna kriget, flyktingarna ska kunna återvända hem. De ska få hjälp att återuppbygga sitt land. Och om de vill gå med i EU så ska de kunna göra det också. Och sen är det fortfarande för mycket hemlighetsmakeri och högerpolitik i EU. Sånt där som jag gärna är med och försöker ändra på. När vet du om du faktiskt blir en av Vänsterpartiets kandidater? Det avgörs den 20 januari. Då samlas ombuden här i Stockholm och fastställer listan. Men jag håller tummarna för att det ska gå. Du har ju tidigare suttit länge i EU-parlamentet. Varför vill du tillbaks? Därför att EUs betydelse har ökat. EU har mer makt idag. Man kan tycka vad man vill om EU, hur det funkar och inte funkar. Men man kan inte säga något annat än att det är viktigt idag vem som sitter där. Och sen är det ju så att om vi växer, om även Socialdemokraterna och Miljöpartiet gör ett bra val, då är det en perfekt start för att byta regering i Sverige 2026. Och slutligen, var det tråkigt att lämna politiken? Ja, men lite. Alltså, jag saknar inte alla möten och allt sånt där liksom. Men jag har ju följt politiken varje dag. Det har jag gjort, det måste jag erkänna. Och politiken är viktig och jag vill gärna vara med igen.